Mycket gör ont som inte har namn. Bäst är att tiga och ta dig i famn. Mycket är hemligt och dunkelt och farligt. Bäst är att bära det, vördsamt och varligt. Bäst är att tryggt på det hemliga tro, utan att peta på frön som gro. Här gick aldrig tanken på spaning. All moder led mig med säker maning. Gott är att lyssna till sin moders röst. Ordlöst bekymmer får ordlöst tröst.